börjar julkalendern. Lucka nummer 7. Sex. Kyrkan här över har namnsdag idag. Sankt Nikolaj kyrka, jultomtekyrkan. Vi ska idag få höra Ebba Witt-Brattström, Therese Löb och Elisabeth Ljunggren Kurbani. Start för lucka nummer 6. Idag vill jag hylla Josef, världens bästa bonuspappa och fortfarande ett lysande exempel för dagens fäder. Tänk efter, Guds insats var viktig, men plötslig, och sen schappade han. Men Josef, han stod pall, han svek aldrig sitt föräldraansvar. Var har Jesus lärt sig inte bara sitt yrke, snickarens, timmermannens, utan också att vara en ansvarsfull, empatisk man? Jo, av Josef, som inte lämnade sin trolovade i sticket när hon blev med barn med en annan, utan gläder sig med henne och tar hand om den lille Jesus. Och Jesus blir därför feminist med stor empati för kvinnor, läser vi i Johannes evangeliet. Ni minns många scenen med äktenskapsbryterskan som leds fram till Jesus på tempelplatsen av fariseerna och de skriftlärde, som åberopar sig på gamla testamentet och på Mose lag och säger: sådana kvinnor ska han stenas. Och vad svarar Jesus? Den av er som är utan synd ska kasta första stenen, och platsen töms på människor. Kvar står bara kvinnan och Jesus. Och Jesus säger: inte heller jag dömer dig. Gå nu och synda icke. Den som först såg Jesus potential som feministisk man var den heliga Birgitta, 1300-talets megakändis, som skrev 600 himmelska uppenbarelser. Hon korrigerar och kompletterar den patriarkala kyrkohistorien genom att skriva ett Maria-evangelium.
Annars så förekommer Maria sparsamt i Nya testamentet och försvinner helt efter att hennes son har korsfästs. Men hos Birgitta får vi följa Jesu moder från hennes obefläckade avelse till hennes död vid 63 års ålder och återuppståndelse efter 15 dagar i graven. Så här skriver Birgitta. Vi är med när den unga modern föder och lindar sin nyfödde son. Vi får glimtar ur den heliga familjens strävsamma liv i Nasaret. Där Josef är på plats i historien. Vi delar tre gånger Marias sorg när hon ser sin son plågas till döds. När han såg på mig från korset och jag såg på honom, då strömmade tårar ur mina ögon liksom ur blodsådror. Den första person Jesus Kristus efter sin uppståndelse visat sig för är självklart sin mamma. Och hon får lika självklart överta hans roll som ledare för apostlarna och lärjungarna. Med andra ord, när Birgitta omskapar sin samtidsstatiska Maria-dyrkan till en dynamisk moderskapets höga visa, så finns också den faktiska, reella, praktiska fadern på plats. Så här skriver Birgitta. Från den dag Maria berättar för Birgitta. Från den dagen tjänade Josef mig som sin härskarinna och även jag ödmjukade mig till hans minsta gärningar. Josef tjänade mig så ömt att aldrig något lättfärdigt, något knorrande eller något vredgat ord hördes i hans mun. Ty han var själv ytterst tålig i fattigdomen, flitig i arbetet när så var nödvändigt, mild och saktmodig mot dem som smädade mig. Han kom ytterst sällan till männens sammankomster och deras rådslag, till hela hans åstundan var att lyda Guds vilja. Därför är nu hans ära stor. Den här respekten som Josef visar och kärleken till Maria går igen i Jesus respektfulla och kärleksfulla förhållande till sin mor. När Birgitta får av honom höra att hon ska starta ett kloster, en klosterorden, då är först, då lyder första regeln så här enligt Jesus. Denna orden vill jag instifta till min högt älskade moders ära och först och främst för kvinnor. Det kallar jag en feministisk man. Maria och Birgitta är också en slags beredningsgrupp i himmelska uppenbarelser när de dödas själar ska dömas i Guds domstol. De väntar i limbo, himmel eller helvete, vad ska de få för lön för sina livsgärningar? Det bestämmer Maria och Birgitta. Och Jesus, han lyder alltid. Han säger aldrig nej till sin mor. Ty dig älskar jag med en särskild kärlek medan jag är kött av ditt kött. Det är ni. Vad har vi då för relevans idag? Vad har Josef för relevans idag? All, säger jag. Tillbaka till Josef. Vi behöver honom och vi behöver Jesus. Dessa två underbara män som inte är rädda för kvinnor. Vi har idag en livslång ojämställdhet i Sverige. Man ser det på pensionerna där det fattas 5 000 kronor för kvinnorna. Vi ser det på att Sveriges garantipensionärer till största delen, 80%, är kvinnor och ska leva på 7 000 lite drygt. Vi vet också att de kvinnor som idag är yrkesverksamma, av dem kommer inte mer än hälften att kunna leva på sin pension. Och det beror förstås på att de dubbelarbetar, att de har deltidsarbete och att de har låga löner, och löneskillnaderna ökar. Av
utredningen Män och jämställdhet som kom alldeles detta, i början av detta år, så kan man se att problemet är att Josef inte är hemma. Per dygn gör män 2 timmar mindre omsorgs- och hushållsarbete än kvinnor. Och inte är de hemma med sina barn heller i någon större utsträckning. Första levnadsåret är det bara 9%. Det är ju ynkligt. Andra levnadsåret är det 17%. Hallå Josef, var är du? Slutligen. Jag skulle önska att dagens pappor lärde sig av Jesus, som lärt sig av Josef, hur man ska stå i bredd med sin kvinna. Vara solidarisk. Endast så kan världen räddas. Det visste Jesus och det predikade han. Tack. Av den 6:e luckan i Mäster Olavsgårdens levande julkalender. För er som till äventyrs inte vet vad MO Mäster Olavsgården är, så ligger den där borta på Svartmangatan. Och där finns något för både ung och gammal. Nu ska jag berätta vem som gjorde vad. Författaren och litteraturprofessorn Ebba Witt-Brattström berättade för oss om världens första och bästa bonuspappa, Josef. Och vi brukar berätta, var kan man höra, var kan man se mer av våra medverkande? Och jag skulle vilja rekommendera en ny spännande bok som heter Stå i bredd. Men nu en applåd för Ebba. Så är det dags för den som inte har synts i fönstret, och det är Therese Löv, vår pianist. Och nästa gång ni kan höra henne så är det i en programpunkt som heter Filharmoniker i närbild. Och då ska hon spela i Schumanns pianokvintett. Therese Löv. Och så har vi musiken som Elisabeth Ljunggren Kurbani, mezzosoprano, som ni kan höra nästa helg i Höga Lidskyrkan. Therese och Elisabeth, de framförde Max Regers Marie Wiegenlied och In the Bleak Midwinter. Och det är en kvinnlig poet som heter Christina Rossetti som har skrivit texten. Och musiken är av Harold Dock. Elisabeth Ljunggren Kurbani. För er som inte har fått tag i kartan ännu över var Levande julkalender öppnar sina luckor, så vet jag att det finns. Där står Kristel och viftar med sådana. Men jag kan i alla fall säga att imorgon så ses vi på den här fantastiska Sefevs gård. Och då går man in från Köpmangatan nummer 11. Tack för ikväll. Vi ses imorgon. Hej!